Ja, det har inte varit mycket sömn nu heller. Sista två dagarna. Förrgår innan natten till vi åkte, då var det riktigt dåligt. Då låg jag bara och tänkte på hur ska jag göra innan jag kommer in till juryn. Hampus Israelsson heter jag. Jag är 20 år gammal och kommer från Falun. Får du äta någonting då? Nej, det går inte. Ja, men du måste ju. Ja, jag vet, men nej. Det här har jag väntat på flera år. Liksom. Det här har jag alltid velat gjort. Och nu sitter jag här den här dagen och ska få göra det. Och det känns sjukt jobbigt på något sätt. För jag vill verkligen inte misslyckas. 35-46, Hampus Israelsson. Kom ihåg nu varför du har gått hit idag. Ja. Att så här, du tycker att det är roligt, du vill göra det. Var inte rädd för dem där inne. Alltså, jag är så nervös brukar jag kunna vara, men inte så pass mycket. Då vet jag inte hur jag ska hantera det riktigt. Hallå. Hallå. Oj. Hej. Här kommer ju Justin Biebers brorsa in. Tjena. Tjena. Du talk Swedish. Hallå. Hej. Hej. Alex. Tjena. Hej. Kirsti. Helt seriöst, för balluck måste jag säga. Du ser, nej, men du ser... Han ser ung. Vad heter du? Vad heter jag? 20 år gammal, kommer från Falun. Studerar eller jobbar du inte så gammal? Jag jobbar. Ja, och jobbar med vad då? Jag jobbar inom kundtjänst. Det var luddigt. Är det något du gärna slutar med bums och blir superstjärna? Ja, verkligen. jag vill inte prata skit om kundtjänst. Nej, men jag känner, nej, inte jag heller. Men, jag hade inte drömt om det. Nej. Nej. Hur känns det liksom inför ögonblicket? Jag är så fruktansvärt nervös. Nej, är du det? Alltså, det är inte konstigt på något nej, sätt. Nej, det är det inte, men... Jag ser inte så nervös ut ändå. Vad ska du sjunga för något? Jag kommer köra en liten egen version av Gonna Love You med Avicii. Mm. Kirsti, gåshud redan nu? Det blir lite så här härligt. Hon är på gåshudshumör idag. Du, ta det lugnt. Kör. I'm gonna love you like no one could. Make your heart feel the way it should. I'm gonna hold you when no one would. 'Cause I swear you deserve so good. When no one else is around, I'll keep you safe inside. Shining light, show you the way. I would jump out of a plane, I hope you do the same. If you truly love me, I'm gonna love you like he never could. 'Cause I know you deserve so good. Oh, hade du inte lust att spela 10 minuter till? Jo, du vågar inte ta dig så mycket plats kanske. Jag måste säga, vet du vad? Alltså efter bara 5 sekunder så slappnade jag av och kände skönt. Och du gör någonting bra av nervositeten tycker jag. Tonårsmyset, gåshuden, sången, ja. Jag har ett hallelujah moment! Oh, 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 oh. Så här är det, du har gått vidare. Välkommen till slutaudition. Anders säger ja, välkommen! Anders Bagge. Jag har väl som en liten hänga på att jag vill på något sätt tillbaks till skolgård, tonårskärlek, ung kille, lite skör, sjunger. Hampus helt enkelt. Han är precis det där. Honom ska vi bygga på. Kirsti fick halleluja. Var det halleluja? Var det sant? Ja. Nej, fy fan. Jo, men någonstans trodde jag det. Men sen när han var så nervös och började må lite dåligt, så då tänkte jag att det kanske inte skulle gå. Men jag gjorde det. Det gjorde det. Du vann det. Alexander Kronlund här. Glöm inte att subscriba här. Se mer av Idol.